som sen kom för 2 år sedan. Då är det dags. Välkomna tillbaka till oss. Jag passar på att filma lite nu när det är ljust ute och vi inte behöver ha någon ljus i bilen. För att när man sänder på ljuset och dimrar ner ganska lågt så flipprar det, flickrar eller vad man ska kalla det. Flimrar heter det. Så flimrar det väldigt mycket. Ja, vi har varit och handlat. Fyllt på lagret inför en helg och nu tänkte vi faktiskt göra något som vi inte brukar göra. Så ofta, ska jag säga. Det händer inte så ofta. Vi brukar inte frikampa så ofta och vi har varit lite dåliga på det. Det kan bero på att vi har haft lite bråttom när vi kommer iväg och sen så har vi velat vara säkra på att vi kan stå någonstans och så är det mörkt när vi kommer iväg. Och sen har vi inte lärt oss riktigt vart vi kan vara någonstans i vårt område. Det är skillnad om man kanske känner igen, man åker väldigt ofta och så börjar man liksom känna igen vissa ställen som man kan åka till. Så man vet att här finns inga parkeringsförbud och skyltar till exempel. Men nu har vi siktat in oss på en ställplats som vi hoppas inte ska ha några förbudsskyltar i alla fall. Så nu åker vi dit. Häng med. Skönt. I found it. Bra. Det kostar inte 157 kronor som får Coop i alla fall. Gissa vad det kostar då? 24. 29. Mm. Det var bra gissat, eller hur? Faktiskt. Sväng mot vänster. Nu ser den ut att vara en ganska bred gång, eller ganska bred, men den är ju inte helt... Nej, det är bra. Okej, ja, det har parkerat bra in här. Där man kan stå här tycker jag. Stå bara rakt fram här. Nej, det gör vi imorgon naturligtvis när vi ser någonting. God morgon allihopa. Vi här från Arnstrands Husby ses och säger god morgon. Och hoppas ni har en trevlig morgon själva. Eller kväll eller när ni än tittar. Vi är ute och frikampar. Och det är inte ofta vi gör det. Och nu har vi ställt oss på ställe i Limmared. Vid en badplats. Som vi har letat upp. Och vi har ätit frukost. Och tänkte att vi skulle ge oss ut på promenad här. Men det är en väldigt liten parkering och det har nu plötsligt invaderats av andra promenadare som ska gå förmodligen den slingan som finns här. Så vi börjar bli oroliga att vi inte lyckas komma härifrån. För vi hade tänkt att gå ut lite grann, promenera och sen åka härifrån. Nu vet jag inte hur du tänker. Men nu, vi åker nu då eller?
Vi ska inte stanna här då utan. Nej, vi åker. Så det blir liksom ingen promenad för oss här. För vi vet inte om vi kommer ut. Här står de och väntar. Och vi är lite oroliga att de står och väntar på fler folk. Och väntar de på fler folk, då ligger vi risigt till, om man säger. Blir det fullt med bilar här, då kommer inte vi kunna vända. Så därför så förbereder vi för en avfärd nu istället. Så åker vi till ett annat ställe istället. Så vi får se vad som händer. Hej med! Ibland så kan man ju tycka att den här bilen är lite väl stor. I alla fall för fri camping. Men man kan också välja större platser. Det vore ju lite synd att inte få med någonting från den här platsen. Det var väldigt fint här. En liten badplats. Och en liten parkering. Limmared. Ösjöns badplats. Det var tydligen ett långt... Eller det fanns ett promenadstråk här som de då gav sig iväg på. Man ser där borta vid den här båten, eller vad man ska kalla det, flotten. Där går man in till vänster om den, så går man in. Och så går man förmodligen runt den här sjön. Den sträckan var på 1,1 kilometer, typ 1,2. Alldeles lugnt och tyst. Isen ligger fortfarande, den har inte sköljt än. Nu hoppas vi upp med någon bil här. Just det. Nej, men det var fint. Isen ligger lite tunt där nere. Men det var fint. Det är ju lättare för vanliga personbilar att backa i alla fall. Men vi hoppas att det inte kommer någon. Okej. Då är vi i Limmared. Det är inte vardag man är i Limmared. Jag kan berätta en rolig grej om Limmared då. Jag vet inte hur stort det är. Det har vi inte tagit reda på, men vi vet hur många loppisar det finns här. Där ser du flaskan, tillverkar flaskor. Kolla, det ser man på fönstret. Det är borta. Okej, Limmared har inte så lite som 14 loppisar. 14! Och för ett par sommar sedan när vi åkte igenom Limmared så... Här har vi en första loppis, den kan vi ta sen. Vi ska nog på huvudgatan här. Ja, nu gör vi det. När vi var här för två somrar sen, eller när vi skulle åka till Öland för ett par somrar sen, så... Ska vi gå in här? Vi kan gå in här. Så var det sån här... Jag vet inte om det var... Det är det en gång om året. Var det en gång om året, Patrik? Sån här... Megaloppis. Ja. Antik. Men just den dagen vi kom var det stängt. Så vi såg ingenting. Kom inte in i en butik. Men det här är ju mer antikhandel. Patrik är jätteintresserad av detta. Typ sådana. Men du tittar ju inte på böcker, du tittar ju på belysningen. Skärp dig nu. Jag funderar på om du stod och kollade på akvarieböcker eller... Men då är det belysningen du tittar på. Här kommer nästa.
Det måste ju vara väldigt... Väldigt... Det är mycket antikt som hamnar i Limmared, kan man ju enkelt konstatera. Så tror jag. Det är liksom... Överallt. Kolla, där är en sån här kaffekokan. Kommer du ihåg den? Vad heter den? Ser du den? Mm. Vi går in här. Heter inte den Don Pedro? Man häller kaffet där och sen så sätter man den på kannan. Och sen så bara bubblar det upp. Skulle kunna säga, precis som Alingsås är fikastaden, så är Limmared antik- och loppisstad. Det är faktiskt ett café här du. Nej, nu har vi precis köpt bullar inne på ICA och så går vi förbi ett jättefint café. Titta. I glasets hus. Vi kan spara våra bullar till imorgon. Bestämmer oss för att åka vidare istället. Det var väldigt fint ställe. Tittar man på den här utrymmen eller stället där. Här. Jättemysigt där inne. Ja. Då har vi varit i Limmared efter att ha stått ute i skogen i natt vid en badsjö. Så har vi varit i Limmared centrum och kollat på lite olika loppisar. Nu är vi på antikhandlare, kan man säga. Antikhandlare. Det var så fina. Ja, det är butiker, det är inte loppisar riktigt så, utan det är mer antikbutiker. Sen har vi köpt med lite fika och nu är vi på väg till Hofsnäs herrgård, heter det, tror jag, en ställplats. Inte långt från Torpa stenhus.
Så en tanke är att vi kanske kan gå till Torpa Stenhus här idag när vi har fikat lite och så. Vi ska ligga på en liten, ganska smal tarm här i vattnet då, så att vi kommer ha vatten på båda sidor. Jag vet inte hur brett det är där, men det kanske är... Det är så fint ut på kartan i alla fall. Ja, kanske 500 meter eller en kilometer, jag vet. Men det ser fint ut, så vi hoppas mycket på detta. Väldigt fint ute idag också, ute på landet här. Rätt så gött väder, med lite sol mellan molnen. Våren ligger och... väntar. Knackar. På dess port. Väldigt vackert här. Så vi ska stå där kanske. Där borta är ju själva sten. Det ska vara 3 kilometer dit. Torpa Stenhus. Så det är inte det gamla? Nej, detta är nog den här gården. Even when my teardrops start to dry, utan el längs med här, där det är längs med 3 platser, det är de du ser längst ner där. Oh. Som är längst ner till höger, det är de som är längst ner. Okej. Vi står vid i där. Oh. Och sen finns det såna här hackade där, det är de på andra sidan där, de är ganska små då. Och sen finns det med el där nere, där de husbilarna står. Ja, jag tyckte jag såg elstolpar där nere. Ja. Det är frågan vilket som... Ska vi köra runt och åka och kolla? Vi har ju tid på oss. Mm. Spännande! Nu kommer en bil. Ja, jag tror du skulle backa. Ja, nu har vi landat vid Länghems... Nej, Länghems... Var är vi? I Hofsnäs herrgård. Hofsnäs herrgård, och det ser ju jättefint ut. Vi har ställt oss på en plats där det finns el, men det finns också platser utan el. Men vi valde el, inte för att vi måste egentligen, men det kostar 150 kronor per natt. Och det, då har man utsikt så här, rätt ut emot sjön. Kolla här. Jättefint. Det finns också fina vandringsleder här. Folk går iväg där nu. Det ska vi göra strax. Medan solen är kvar. Det ska vi göra. Vi ska bara börja med att fika. Det känns ju jätteviktigt. Just nu känner jag att mitt orken är försvagad. Så lite kaffe och en kärleksmums. Och du har dukat upp fint, ser jag. Ja. Mm. Okej. Det finns mycket att läsa i tidningen idag. Ska du inte kunna lägga upp dem då? Eller eftermiddagen här, så vi kan läsa. Det blir soligt, lite skönt ute till och med kända mitt kanten här. Vi har lite lektyr att gå igenom. Sen tänkte jag att jag skulle få igång min drönare, vilket jag är lite osäker på. Jag har varit väldigt osäker på att flyga med den här drönaren, för att jag tycker att den är svår. Men jag ska försöka lära mig det, tänkte jag. För jag tycker det är roligt att få lite fina filmklipp. Och det blir lite fint med drönare. Och det här, den här drönaren fick jag utav en person som ville att jag skulle ge betyg på den på Amazon. Och den ligger ute på våran Amazon-shop. Så om ni vill kika på den, så finns det en lite... Ja, jag kommer inte ihåg vad den heter ens en gång nu. Men den ligger där i alla fall. Det är inte en DJI-drönare som de allra flesta har. Utan det är någon billigare variant. Och jag tänkte att den ska väl kunna funka som en vanlig drönare. Men som sagt, jag fick problem när jag ska vända i luften. Och så måste man tänka tvärtom. Men man får tänka på att man tittar på skärmen helt enkelt. När man ska styra den. Man kan inte... titta upp på drönaren, det är väl det jag tror att man ska tänka. Men jag är totalt novis, fullständigt ingen erfarenhet. Och min man har ingen lust att prova ens en gång, så att
Men vi ska se om vi ens... se om vi kan få till det. Men vi ska i alla fall se om vi ens kan connecta den till telefonen. För man behöver ju ha, connecta den till mobilen och så sätter man mobilen på plats i själva styrenheten. Och sen ska man också kalibrera den på något speciellt sätt. Och det kommer jag väl inte riktigt ihåg från sig. Det var ju, alltså det är säkert ett par år sedan jag testade att flyga med drönaren sist. Och då gjorde jag det på en yta där det fanns väldigt, det var ett jättestort gräsyta. Det var hemma hos oss där vi bodde innan. Och ja, jag var inte i läge med min hjärn. Efter min hjärnskada. Det måste ha varit förra sommaren gjorde det. För jag var inte riktigt med i huvudet upplevde jag det som. Nej, det kan inte ha varit förra sommaren. Jag var inte med i huvudet då heller tydligen. Innan den här olyckan. För det var svårt att bara tänka tvärtom. Men jag tänkte nog fel helt enkelt. Så man ska titta på skärmen och styra det hållet. Då kommer jag säkert få massor med kommentarer om detta. Och det är jag faktiskt glad över. För jag vill gärna ha tips om hur man ska tänka när man kör drönare. Som sagt. That the love was made for me. Oh well. I was just as blue-eyed as the sky could ever be. Loving you has made me realize I'm so tired of songs like never turns out the way they do. I've been trying for so long, looking for someone who wants me to. I've heard every cliche there is, and none of them makes sense. En liten fin stig. Even when the sun begins to shine again. I've taken all the advice there is and none of it has helped. I'm so tired of love songs. Sick and tired of love songs. I'm so tired. Ja, då tar vi en sista liten promenad här och passar på att säga hej då. För nu kommer vi sedan avsluta vår resa för den här igen. Vi ger oss hemåt. På hemvägen ska vi nog köra förbi huset på andra sidan sjön. Ja, den där Torpastenhus. Torpastenhus. Vi kör förbi det. Men vi ses en annan helg. Ha det riktigt gott där ute allihopa. Ja, ha det bra. Så ses vi. Hej då. Hej då.